Välkomna till den här Skeptikerpubben arrangerad av Vetenskap och folkbildning. Gästföreläsning brukar vi ha. Nu har vi en gästintervju får vi säga med Bosse Lindqvist. Och vad är du känd för egentligen? Vem är du? Ja precis. Nej, men jag är väl känd för att göra undersökande dokumentärer och böcker där jag vrider och vänder på saker, tänker jag. Och i det här fallet så tror vi alla minns tillbaka till 2016 när allting, varenda rubrik handlade om Macchiarini och Karolinska institutet och det var någon skandal där. Och sen i höstas nu så verkar det som att det kom hur många produktioner som helst. Det kom Netflix någonting, Bad Surgeon. Det kom på TV4 sänder i alla fall. En fiktiv serie som bygger på precis, det är Peacock och Amazon som har gått tillsammans. Ja. Och sen så även, och det insåg jag först förra veckan faktiskt, att för Dr. Death heter den serien och det var säsong 2 som då handlar om Macchiarini. Men då fanns det även en amerikansk dokumentär som heter Dr. Death och den kändes väl i princip som man kanske recappa din dokumentär Experimenten då från 2016 men med lite nya detaljer. Har den med någonting med Peacock, Amazon? Alltså eller varför heter de båda Dr. Death? Ja, det känns lite förvirrande. Nej, men dels var det en podcastserie från början som heter Dr. Death och som blev den mest lyssnade podcasten. Det var en annan skurkdoktor som första säsongen handlade om en Macchiarini och sen så kom ju Macchiarini och då gjorde de om honom nummer 2 och så anlitade de Benita, hans amerikanska före detta fästmö för att göra en del av det arbetet. Och det där var så framgångsrikt så att då satsade de på att göra film också. Så då gjorde de den här fiktionaliseringen som går nu. Men ska vi försöka få ordning lite på kronologin här? Jag tänker om du skulle kunna börja, jag tänker den enklaste frågan. Kan du väldigt kort sammanfatta vad Macchiarini-skandalen handlade om? Oj. Helst en mening. Ja, precis. Ja, precis. Nej, men det handlar om en briljant, lögnaktig person som på ett genialiskt sätt lyckades utnyttja hål och fel i strukturerna, svagheter i systemen. Så att han kunde ta sig fram på olika sätt med dödlig utgång då för ett antal personer, inte bara de här plaststrupepatienterna i Sverige och Ryssland och USA utan också, han har ju varit på andra sjukhus tidigare och gjort andra experimentella operationer i Barcelona till exempel så att, och Italien i Florens så att det finns liksom det finns ett spår efter honom så här. Och det var inte just luftstrupar? Nej, precis. Ja, det är ju hans specialitet här, det här området. Ja, för att han började inte med plast utan han började med att byta ut små bitar av hela systemet från lungorna och så upp. Så först började han med en liten bit som han då hade på en sån här cellsoppa på och satte in på en man utan uppföljning men skrev en stor artikel och hävdade att det funkar. Och sen så 2008 så var det en ung colombiansk mamma, Claudia Castillo, med en tvåbarnsmamma, som då hade problem med den ena bronken. Det sitter ju 2 lungor här och så går bronkerna så till luftstrupen, en bronk från vardera. Och hon hade lite problem med den ena bronken som då, minns jag inte exakt hur det var. Men han föreslog glatt att men vi byter ut hela det här paketet. Vi tar den här biten från en död person och så tvättar vi den i massa starka medel och så häller vi på stamceller och så kommer ditt liv vara toppen därefter. Och det var så han fick sitt genombrott. Det var så han blev världsberömd därför att det slogs upp som lyckosam, som liksom största bästa. Men jag tänker, då pratar du om såna där experimentella ingrepp 2008 och sådär. 2010 blev ju han anställd. Ja, därför Karolinska. Har ingen uppföljning gjorts av hur det gick med de där första experiment? Ja, alltså det publicerades i världens bästa tidningar om hur bra det var. Han gjorde 20 sådana operationer på mest unga kvinnor från olika delar av världen. Varav vad vi vet så minst hälften döda.
och har varit det ganska länge. Men, så att han visste att det inte gick så bra. På KI hade han hade inte publicerat de här dödsfallen, så att på KI visste man inte att det hade varit faktiskt en massa dödsfall. Metoden inte funkar. Därför att de kollegor han hade jobbat med tidigare, de höll också tyst om det. I Barcelona höll man tyst om hur dåligt det gick. Att universitetssjukhuset där la också locket på. Så att kollegorna i KI visste inte, men han visste. Så när han kom till Stockholm, då hade han det här misslyckandet bakom sig och nu måste han hitta på något. Och det var då han hittade på plasten. Därför att han skulle ju operera massor med personer i Sverige. Han behövde en ny ingång där. Det här. Han behövde något som funkar. Men, och det här sjukhuset eller institutet då i Barcelona, visst var det så att de sa upp honom? Men så ungefär i utbyte mot att men vi säger ingenting här. Precis. För att inte förstöra anseendet för... Nej, men exakt, så de gjorde så här gentleman's agreement liksom, som vad man nu ska kalla det för, där de sa att du slutar om ett halvår, du får betalt i ett halvår, du får inte operera något mer, vi säger ingenting, du säger att du går vidare till nya utmaningar och så är allting fine. Men i verkligheten visste de ju om de dödssiffror som faktiskt hade varit. Så att det man ser på KI, det är någonting man sett på en rad jättebra universitetssjukhus och vetenskapliga institutioner ute i Europa och Ryssland och USA. Men var kommer du in i Macchiarini-bilden? Liksom, när får du nys om att det här är någonting att titta på? Jo, men då var det så 2015 i januari så var det en Johan Tyberg som var emeritusprofessor på KI och som var i strid med KI. Han har blivit sparkad mer eller mindre. Och det är en lång historia, det är varför han var i strid. Men en av de grejer han ville göra var att liksom spränga KI i luften. Och då hade han fått höra, för vid det laget hade det blivit känt att det fanns 4 doktorer på sjukhuset och på KI som anklagade en kollega för forskningsfusk och för att mer eller mindre döda sina patienter. Det hade precis kommit ut. Och Tyberg hade fått nys om det här och han kom med det brev som de här 4 visselblåsarna hade skrivit till KIs rektor där de förklarar på 60 sidor ganska exakt vad som pågick i Stockholm. Mm. Och som man då från KS och KIs sida sa var fake. Att det Macchiarini som heter good guy, de här 4 doktorerna var bara avundsjuka. Så den här Tyberg hade fått tag på det som egentligen hölls internt då? Ja, precis. Och då fick du tips om det då? Och då fick jag det här brevet och jag sa att det behöver vi inte ens läsa för det här kan inte stämma. Det är helt omöjligt. Något sånt här förekommer inte på det är vårt bästa medicinska universitet, ett av vårt bästa universitetssjukhus. Det är omöjligt liksom att det skulle kunna ske. Men sen tänkte jag lite till under ett par dagars tid och jag insåg att nu har vi 3 hjärtkirurger och en intensivvårdsspecialist som sätter sina karriärer på spel genom att liksom påstå det här. Då är antingen är de galna eller så är ledningarna för KI och KS eller någonting skumt där. Så att någonstans är det fel och då kunde man motivera att SVT skulle börja betala en massa pengar för att gå till botten med det här. Då blev du intresserad av att ta reda på vilka är gruppen galningar här? Ja. Och då kunde SVT. Och så din ingång då, du lyckades på något sätt då få kontakt med Macchiarini för du följde honom i ett år, eller hur? Ja, men jag ringde KIs växel och han hade ju en KI-mobil så att han var ju på tråden efter, nu var han ute och reste så det tog 2 dagar. Men sen så vi sågs bara några dagar senare och filmade. Ja, och vadå, kom ni överens om... Jag tycker det är spännande att höra din resa här, för vi har ju sett resultaten och de finns ju på SVT Play och allt. Jag kände, det behöver inte vi rapa upp riktigt så, utan jag vill höra din resa här från att du kom i kontakt med Macchiarini. Vad var det då? Nu funderade du på vilka galningarna här. Och då naturligtvis, eftersom allt handlar om Macchiarini, då förstår man ditt intresse där. Men liksom, vad är din resa? Vad lär du dig under det här året? Ja, men då alltså,
vad är din ingång, om vi säger så, när du träffar honom först? Är du helt skärmad? Jag visste ingenting, utan jag hade inte haft tid att läsa på. Jag hade inte fattat det här brevet. Det är ju 60 sidor med extrem. Det är ju en vetenskaplig artikel. Det är väldigt avancerad terminologi. Jag fattade inte första sidan överhuvudtaget. Så att jag träffade honom helt så med en kamera. Och då gjorde jag som jag brukar göra i de lägena. Att jag ber honom berätta sin historia. Hur skulle du förklara? Vad gör du? Vem är du? Vad håller du på med för någonting? Och vad tänker du om de här allvarliga anklagelserna som är emot dig? Och han sa, ja visst, jag berättar allting, men jag tänker inte prata om de här allvarliga anklagelserna. Allt annat kan vi prata om, men inte det, därför att KIs rektor har ju fått de här anklagelserna, så att KIs rektor ska ju bedöma det här nu, så jag kan inte föregripa det, utan vi kan prata om det sen, när KI har bestämt sig. Så vad är egentligen erbjudandet här, att du får följa honom och se vilken fantastisk kirurg han är, eller hur? Ja, fast ja, typ. Men, för du får inte ställa några kritiska frågor om det här. Och det är, jo, men det är bara om huruvida patienten har dött eller jag har fått fråga. Ja. Det är bara det. Jag får fråga allt annat. Jag får fråga om hans forskning, hans djurexperiment, basen för hans vetenskap. Allt det där. Det är bara just inte de här människorna opererar på som jag får fråga om. Det känns ändå som en väldigt stor... vad ska man säga, stort fartgupp. Ja, jag tänkte att det var kört när han sa så. Men sen så räknade jag lite. Jag tänkte, KI, hur lång tid tar det för dem att bestämma sig? 2 månader kanske? 3, tänkte jag. Ja, det var optimistiskt. Och jag som för detta myndighetsanställd, jag tyckte det var naivt. Ja, jag tänkte så allvarliga anklagelser, tänkte det kan de väl inte segdra på. Men det tog 9 månader för dem. Men det var jättebra, därför att det gav mig tid att hänga med Macchiarini och vara med honom och slippa prata om patienterna. För att jag kollar ju patienterna vid sidan om. Vi letade upp patienterna, de som levde fortfarande. Ja, du jobbade parallellt där, att du har den här biten. Absolut. När du bondar med Macchiarini och en bit där du gräver och tar reda på annat. Ja, absolut. Så att det parallellt så undersökte vi alla hans publikationer, djurexperiment. Vilka var patienterna? Vad hade hänt? Vilka levde? Vad kunde man få fram? Och det slapp jag ju berätta för honom, för vi fick ju inte prata om det här. Så det var jättebra. Du följde den här människan i 1 år. Ja. Hur påverkades du av att du löpande fick veta mer och mer? Det kan ju inte... Vi börjar med. Blev du skärmad av honom? Alltså, han är väldigt trevlig när han är glad. Det är han faktiskt. Han är ganska rolig och sådär. Sen är han inte så trevlig när han sätter den sidan till. Men jag hade ju inte så mycket av det otrevliga förrän på slutet. Så att det var ganska... Nej, och det är ju ändå en känsla man får om man tittar då på experimenten. Att du är väldigt trevlig. Det känns ju som att här kommer du med ditt lilla team och i princip dokumenterar den här fantastiska läkaren i sin 3-delade kostym som springer omkring och imponerar på folk. Hur funkade det för dig så där, säg 1 halvår in när du har väldigt mycket information om att den här människan fortsätter att sätta människors liv i risk och människor dör? Och kan du berätta hur det var att jobba då och veta att det tog ju tid, va? Det tog jättelång tid att hitta patienterna. Det är ju hemligt vilka patienterna var eller var de bor någonstans. Så att det tog oss 9 månader att komma fram till exempel den svenska huvudpatientens medicinska journal, där vi verkligen kunde kika i den och läsa vad har egentligen hänt. Vad har hänt inne i halsen? Det tog ganska exakt 9 månader. Så att det var liksom en ganska lång resa där vi gradvis fick veta mer. Och jag började ana att det inte var så bra efter 5-6 månader, men det dröjde säkert 3/4 av tiden innan jag visste att det här är livsfarligt. Om han gör en till operation måste vi avbryta och stoppa honom. Liksom. Vi måste bara avbryta projektet. Ni kände sån moralisk plikt? Ja, för vid den tiden var det väl klart att folk dog. Men det tog en större del av den där tiden. Så att, och då blev det jobbigt att intervjua honom, för att jag måste och hänga med honom, därför att jag behövde, innan vi sände programmet så behövde jag konfrontera Macchiarini med allt det vi skulle säga i programmen, alla anklagelser, alltså allt det vi har kommit fram till. Det kunde ju vara fel också. Han kanske hade
briljanta förklaringar på varför vi hade hittat det vi hade hittat eller inte hittat. Sådär, va? Så att han måste ju konfronteras, och jag visste vid det laget att han är var den typen av person som liksom välter bordet och går om det inte känns bra. Så att det skulle bli ett tillfälle då man kunde konfrontera honom med någon sak. Då måste vi vänta med det till sista sekund. Liksom. Ja, och det är ganska jobbigt att titta på, måste jag säga. Det är ju, jag tror nästan den går igenom alla härskartekniker som finns kategoriserade. Det är lite, jaha, kan du läsa medicinska journaler där du är utbildad till det? Nej, då kan du inte ställa några frågor. Och, ja, det var, ja, när man har sett då tidigare den här väldigt charmiga personen, och ska man vara ärlig mot sig själv, jag hade skärmats av honom. Jag hade kunnat liksom släppa mitt liv och dra iväg med honom. Det är det som blir så läskigt. Kanske. När man ser. Nej, men det blir jätteläskigt när man ser att den här människan, det här är så han har kommit fram. Så. Men så, det var så. Det var sista gången du pratade med Macchiarini då, där man ser när han säger att precis. Att du ställde frågorna väldigt oartigt, tyckte han. Ja, men det var sista gången. Vi har mejlat efteråt och vi har liksom korresponderat och argumenterat och sådär, men vi har inte pratat. Och när kommer för du börjar också konfrontera Karolinska institutets ledning? Ja, och det är ju hur här... kommer det in? Det här är ju spännande. Men det här blir absurt. För att den här bilden som du har photoshopat lite här... Ja, jag har photoshopat den lite. Men i alla fall, vi ser lite patienter. Här har vi dessutom årets förvillade 2016, Anders Hamsten, för detta rektor på Karolinska institutet. Ja, men och det som inte är photoshopat, det här är ju KIs reklambild, KIs och KIs reklambild när de var fortfarande förälskade i Macchiarini, så att den här bilden är från kanske 2012 eller något sånt där, när de marknadsförde 2013 när han var flaggskeppet helt enkelt för en av deras verksamheter. Så att Anders Hamsten som är i den här bubblan, där. Han var ju rektor och han använde Macchiarini det året som jag hängde med Macchiarini för 3 stora pengasökningar. Statliga pengar, en annan fond, ett antal miljoner, många miljoner, plus KIs genom tiderna absolut största donation från en kinesisk miljardär i Hongkong, vars pappa har blivit väldigt rik på spel i Macau. Och det var 500 miljoner som då KI skulle få. Och Macchiarini var affischnamnet. Och då, det är ju Hamsten där på bilden. Och jag träffade honom, jag konfronterade honom med allt det här 6 veckor före vi sände, och ungefär 6 veckor före att jag konfronterade Paolo. Och det konstiga är att jag tänkte att nu drar de liksom i alarmklockorna. Jag frågade dem ju allt. Och det gjorde de inte. De pratade inte med varandra. Ja, för det är där som blir spännande. Att du har fått prata då. Du pratar med Anders Hamsten. Du pratar med... det är några fler där i ledningen. Och någonstans det blir tydligt i svaren, tycker jag, att de har faktiskt inte detaljkoll ändå. I det som de så väldigt ambitiöst och dedikerat och med hela hjärtat stöttar med Paolo Macchiarini, så vet de faktiskt inte riktigt vad det är som pågår. De kan inte detaljerna riktigt. Det är det som är så märkligt, för att Hamsten, som jag också satt med 2 timmar eller något sånt där, han har haft de anklagelserna på sitt bord då i 2 år. Och då borde ju han gått igenom allt. Han borde gått igenom... Det är ju hans egna patienter. Patientjournalen fanns ju i huset nästan. Och anseendet faktiskt. Institutets anseende hade ju kunnat... Det verkade som de kanske hade en annan idé om hur man räddar Karolinska institutets anseende, och det verkar vara att trycka bort alla. Ja, jag tror inte han trodde att de fanns något anseende att förlora. För det är det som då blir spännande. För då, din dokumentärexperimenten slutar någonstans där i att Macchiarini han fick förlängt förordnande som kirurg. Du undrar att vad är mer värt, Karolinska institutets namn eller en människas liv? Och den här dokumentären sänds i början av 2016. Och ganska strax innan dess så släpper Vanity Fair en artikel. Och det är ju hon Benita, den amerikanska journalisten som blev solovårad av Macchiarini. Benita Alexander. Benita Alexander, exakt. Och där avslöjas det också att Macchiarini har fuskat med sitt CV.
kontinuerligt. Och det var det ny information för dig? Alltså vi hoppade hans CV faktiskt. Vi hade inte människor dör, han har skönmålat lite. Ja. Men det känns som det skulle kunna ta ett nästa steg. Utan det vi måste göra var att bevisa att man dödade folk på KS och att man fuskade och KI stödde detta. Det är först det här liksom CV och sen att det släpps, att det går på SVT då. Det är en dokumentär. Det förstår det känns som det började hända saker på riktigt. Och då var det ganska rappt och det skulle vara internutredningar och sen har vi den här externutredaren Bengt Jardin heter han, va? Ja, som i princip bekräftade allt som de här då, biträdande överläkare var det väl främst som hade gjort den här interna anmälan om forskningsfusk, bekräftade allt det. Och vad blev resultat? Vad tänker du kring det, att den här externa utredningen och resultatet av den? Nej, men, alltså, Bengt Jardin gjorde en utredning medan vi höll på att filma. Så att han gjorde den redan några månader efter jag hade börjat. Där han påpekade att pisseblåsarna hade rätt. Men KI sa att Bengt Jardin har nog fel och gav Macchiarini en ny chans att förklara sig. Så att den liksom, de ignorerade den och istället så frikände de Macchiarini i en stor presskonferens på hösten 2015. Och vad tror du det är som sker sen? För de har vissa internutredningar där de har, och jag tror vi har sett dem där, det blir ju pinsamt i efterhand när vi vet utfallet att Macchiarini faktiskt dömts. Men de här, när den här fina Anders Hamsten bland annat sitter och säger att vi har fullt förtroende för Macchiarini. Det sitter de och säger där på en presskonferens när det kommer till anklagelser om mord och vad var det för olika brottsrubriceringar här nu? Det var det är misshandel och vållande kroppsskada. Vad tror du är det som faktiskt gjorde att de till slut fick behöva gå? Det kändes som de höll på in absurdum i att nu det här, vi har allt förtroende och ingenting. Alltså, det var ju väldigt mycket skademinimering som påbörjades där 2016 på KS och KI. Och Hamsten fick ju gå efter några veckor, men han hamnade då på, det finns en sån här hylla för överblivna rektorer och vad heter det, ministrar och andra liksom, som regeringen har. Och där var han och gjorde en utredning om läkemedelsindustrin. Sen blev han kallad till Lunds universitet, så han är numera speciell rådgivare till Lunds universitets rektor. Så det är inte så att han har liksom försvunnit. Han är betrodd, han får nya jobb. Likaså KS representant där när de frikände Macchiarini, Johan Bratt som var KS chefläkare. Han är idag chef för patientsäkerhet i hela Stockholmsregion. Ytterst ansvarig för patientsäkerhet. Vilket ju är... Nej, men hur kan det här gå till? Förlåt, men jag kan inte vara den enda som är naiv nog här. Som undrar, hur är det möjligt? Just patientsäkerhet. Att det inte är ansvarig för lokalvårdsfrågorna här. Utan det är verkligen inom det här området där de inte borde ha ett förtroende. Vad är det som händer där, tror du? Ja, alltså det är ju öppet, tänker jag, för diskussion vad det är som händer. Spara det till frågestunden sen. Ja, alltså det finns ju ett mönster. Det finns en amerikansk forskare som heter Carl Elliott som kommer med en bok om visselblåsare nu om ett par månader. Där Karolinska visselblåsarna är ett kapitel, sen tittar han på 10 andra internationella fall. Och det här mönstret upprepas i alla de studier, i alla de fall som man har tittat på. Dels att visselblåsarna får det jävligt tufft och dels att systemet sluter sig kring sig själva och gör allt för att liksom sudda och på olika sätt liksom bevara de här personerna i systemet som möjliggjorde det. Det är det normala mönstret. Och det är akademiska visselblåsare. Men samtidigt säger du att Macchiarini hade ändå, om det var många publicerade artiklar i vetenskapliga tidskrifter. Och ett antal av de här visselblåsarna var medförfattare till de artiklarna. Publicerades i The Lancet, alltså en visselblåsare på en artikel. Det var bara en? Okej. Ja. Och vad har du att säga om det? Inte det
det kan man, jag vet inte, jag skulle inte kunna syna det. Om du hade blivit publicerad i The Lancet och flera artiklar, skulle jag vilja anställa dig som expert. Ja, nej, men alltså, valfritt område. Nej, men att det här blev känt, det beror ju på de här 4 läkarna på KS och KI. Och särskilt en av dem som var så... Han hade hand om en av patienterna, en ung turkisk flicka, Yeşim Çetir, som han skötte om i stort sett dygnet runt under de 3,5 åren hon var här i Stockholm. Han gjorde 8000 såna här bronkoskoperingar i henne där man sticker in en metallrör med små knipsar och belysning. Vi har henne i den bubblan här. Ja, där. Och rädda livet på henne, för hon höll på att kvävas ihjäl var 4:e dag. Och det är ju han som Thomas som på riktigt började förstå vad som hände, för han såg att det gick så dåligt för henne jämfört med vad Macchiarini skrev och vad medförfattarna skrev. Så att han lusläste alla artiklarna, och sen, eftersom han var behandlande läkare, så kunde han komma åt en del av journalerna och börja jämföra. Stämde det här? Och när han gjorde det så såg han ju att nej, men det stämmer ju inte. Det är ju liksom, forskningen det är ju inte sant. Och sen påbörjade de det här arbetet med att få ledningarna på sjukhuset och institutet att lyssna, och vilket inte lyckades, utan tvärtom så försökte de ju sparka visselblåsarna och tysta dem på massor med olika sätt. Ja, de blev väl också polisanmälda för brott mot sekretess för att de hade tittat i patientjournaler. Som precis, trots att de hade tillstånd. Men det är ju det här... Hur kunde de här artiklarna publiceras? Det finns väl system som peer review och just The Lancet, väldigt tung medicinsk vetenskaplig tidskrift. Hur kan det bli publicerat om någon egentligen bara hittar på att det gick jättebra för den här patienten som sen... Ja, men säg Andemariam, första svenska patienten, isländsk. Han mådde ju aldrig bra från att han åkte tillbaka till Island. Men då kunde Macchiarini bara skriva, nej men det här var det finns inga tecken på bakterietillväxt i den här luftstrupen eller någonting. Hur kan det passera? Men det bygger ju på att ingen säger något. Så den här visselblåsaren som var med på första artikeln, hans bidrag ska man veta till det var att han översatte behandlingshistoriken för Andemariams första 3 veckor på KS till engelska och gav till Macchiarini. Sen kan man tycka det är oetiskt att man då låter sitt namn stå där som medförfattare. Det håller jag med om. Men det finns fler säkert som kan prata om det här än jag, men att det är väldigt vanligt att man ger såna här väntjänster, man får skriva. Så det är oetiskt, men han visste inte, därför att det enda han visste, det var vad som hade hänt de där första 3 veckorna innan symptomen hade kommit. Men däremot, när det gäller Andemariam, han blev ju sjuk. Han började ju liksom få väldigt svårt att andas redan efter en månad ungefär, och sen så blev det gradvis sämre. Men trots det, och det var hans behandlande läkare på Island bland annat, trots det så medverkade sjukhuset på Island och hans behandlande läkare på Island och universitetet till att göra en stor internationell presskonferens 1 år efter det att operationen hade gjorts, där de påstod att allting hade gått bra. Och det är ju det systemet som då går igen hela tiden. Det är därför det är så svårt att upptäcka. Därför att man har det är liksom ingen som... Alla spelar med. Och sen så är jag inte säker på att folk riktigt förstår. Det låter ju väldigt konspiratoriskt. Men sen är det ju så att konspirationer existerar. Så är det. Fast jag tror inte det är konspiratoriskt. Men jag tror vad hade isländska sjukhuset för incitament att spela med och köra en presskonferens om att det har gått så bra för den här patienten? Ja, men det här kommer in på varför det här överhuvudtaget är möjligt och vad Macchiarini spelar på. Han spelar ju på att han kunde locka med kanske ett Nobelpris på mycket finansiering, på ett kul liv. Han är ju charmig, han flyger jorden runt, han har 7 mobiler, han är italienare, han är liksom kul att vara med. Och det vet jag ett antal faktiskt män på KS och KI som var snudd på förälskade liksom i Macchiarini. För det var äntligen hände det något. Äntligen var det någon som liksom... Så det var fart och fläkt på, det säger ett antal av de här personerna faktiskt på riktigt. Så finns det. Och i Hamstens fall så var det ju över 500 miljoner, närmare 600 miljoner så som stod på spel. Jag tror att det är en sån här kombination. Det är sånt som gör att man blundar. Eller vad man nu gör. Money talks. Ja. Okej. Jag tycker att jag ska börja avrunda just Macchiarini-biten lite. Men jag tänker att jag ska fråga dig, känner du att det är någonting... Känner du att
säcken ihopknuten kring det här fallet nu. Liksom att Macchiarini, han sitter ju och skakar galler på vatten och bröd. Och, han gör ju inte det. Så att det var är Macchiarini idag? Ja, men säcken är ju inte riktigt ihopknuten. Utan jag pratar idag med änkan till hans första patient, Aldemariam. Aldemariam är med där till höger. Där. Som ju är hans typfall, som hela hans forskning på plastbrukare är baserar på. Och som, jag ska inte gå in på hur han dog. Han dog under fruktansvärda former på KS. Hans änka hon är från Etiopien, 2 små barn. Hon fick en ursäkt via ett brev 4 år efter att det här hade hänt. Där man samtidigt sa att den ursäkten betydde inte att de erkände skuld. Så det kom inte med någon juridik här. Det är det hela hon har fått. Hon har inte fått någon kompensation. Hon fick pengar till hans likkista av statens begravningsnämnd eller vad det är. Så att det man har medverkat till att slå sönder livet för den här familjen. Hon har 2 små pojkar som hon nu... Så är det med det. Och Macchiarini... senast jag hörde vad han gjorde så var han kvar. Han har en lyxvilla i Barcelona som det går jättefint där med bergen som går ner i Medelhavet, och han har en villa där med en sån här infinity pool. Och han har ju begärt då av svenska kriminalvården han ska få avtjäna straffet i Spanien, såklart. Och då är det så att Spanien är ganska mycket för hemtjänst eller vad det heter. Och det där har man då ansökt om. Han har fått massa goda vitsord i Spanien. Han är skötsam och sådär. Så att vi får se vad svenska kriminalvården kommer fram till, om han verkligen kommer hit eller om han hänger vid sin infinity pool i 1,5 år tills han har gått uppförande besläppt. Det låter lite som de här Hollywood-kändisarna i sina Beverly Hills lyxvillor som gnällde över isoleringen under pandemin. Åh, vad jobbigt det måste vara för dig. Nej, men jag förstår. Men det här Macchiarini-fallet är ju inte det enda du har gjort. Det blev nyaktuellt här nu när Högsta domstolen bestämde sig för att bekräfta hovrättens beslut om 2,5 år för Macchiarini. Ja, men vi kanske ska avrunda här nu och tacka Bosse Lindqvist så mycket nu innan frågestunden. Tusen tack. Tack.